Där är hundarna på väg nu. Det är en snabb start utav hund nummer 3. Ja, hund nummer 4 vill också vara med och vinna i det här loppet. Men det är fortfarande hund nummer 3 som har ett par längders ledning. Och nu är med på gott med rakan. Det är fortfarande hund nummer 3. Och in genom sista kurvan så har hund nummer 3 drivit ut sin ledning. Men nu börjar man närma sig den andra. Men det kommer att bli 3, 4, 1, 6.